Eller 39 matte 1b matte 1b cvux, 1128 matte 1c. Ska vi titta. Vilka primtal finns mellan 10 och 30? Kan vi väl skriva det? Har vi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Okej. 11. Kan vi dela 11 med något annat nummer förutom 1 och 11? Om svaret är nej, då är det här printout. Jag ringer in den. Jag ringer in med grön. Okay. 12. Kan vi dela det med 2? Då är det inte. Så kryssar vi. 13. Kan vi dela det med någonting annat? Nej. Då skriver vi. Eller ringer in det. 14. Kan vi dela det? Det är jättelätt. Du kan bara ta bort alla jämna tal. Därför att de kan man dividera dem med 2 direkt. Och alla med 5 kan vi dividera, ta bort den direkt. Därför att vi kan dividera dem med 5. Då har vi tagit bort. Och sen ska vi addera allting med siffersumma. 1 plus 7 är 8. 1 plus 9 är inte 10, det går inte. 2 plus 1 är 3, det går. Att dividera med 3 så kan vi ta bort också. 23, det är 5, nej. 27, det är 9, jo. 29, nej. Det är 11, okej. Okay. Sen går vi tillbaka, 17, frågar vi oss. Nej, det går inte att dela med något annat. Det går inte det heller. Och det går inte det heller. Så 1, 2, 3, 4, 5 är det. Missade den där, 23. Okej. Okay. Ja.